Idag ska vi träffa Lena Martens, en kvinna som har väldigt många järn i elden. Hon är uppfödare av både collies och långhårig tax. Hon är lydnads- och bruksdomare, tävlar aktivt själv och har bland många andra meriter 3 guldmedaljer på spår-SM med olika hundar. Dessutom tävlar hon elitsök och vallar. Vi ska träffa Lena där hon har sina får mellan Skänninge och Motala och få en pratstund. Lena kommer bland annat berätta om hur hon tänker kring specialgrenen uppletande. Häng med! Välkommen till Dig Into Dog. Vad går grenen uppletande av föremål ut på? I reglerna står: på ett område av ungefär 50x50 meters storlek ska 4 föraren icke tillhöriga föremål vara utlagda. Beroende på klass ska 3 eller 4 apporteras. Sökarbetet ska vara avslutat inom 5 minuter. En tävlingsruta kan placeras både i skogsterräng och på fält. Det som gör en ruta till en ruta är att man säger att man vallar den, vilket inte har något med att valla får att göra, utan att man går kors och tvärs i hela rutan för att lämna spår som är omöjliga för hunden att följa och samtidigt för att tala om för hunden inom vilka gränser den ska söka. Föremålen då? Jo, de kan vara av vilka slag som helst. Handske, plånbok, leksak, snusdosa och så vidare. Förutom att hunden ska hitta föremålen betygsätts hundens sätt att söka och samarbete med sin förare. Tugg på föremål, långsamt tempo och icke avsökt område är något som drar ner på betyget. Hej! När vi träffar Lena denna söndagsmorgon och får hälsa på både Colin Bobby berättar Lena om vilken typ av uppletande hon har planerat för dagen. Nu snackar vi träning. Han är så glad ju. Utan jag tar med honom och lägger ut föremål. Ja. Och lite för att visa hur bra det kan vara när man tränar att även träna minnet på hunden. Just det. Mm. Så att jag kan ha med mig hunden och kanske lägga ut 5 föremål. Mm. Han är ju tvungen ändå att använda sin näsa för att hitta dem. Ja. Och lite för att vara lite bekväm ibland. Ja, just det. Finns det nackdelar med att alltid valla, tycker du? Nej, det tycker jag absolut inte. Nej. Vad ska jag säga? Jag vallar ju, när jag börjar så vallar jag ju aldrig. Mm. Du gör inte det? Nej. Jag börjar med upplet tidigt. Ja. Börjar att lägga in, och då har jag ju redan ett föremålsintresse, så jag vet att den här hunden vill komma till mig med grejen, annars är det ju bortkastat. Mm. Och jag börjar ofta med valpen, med ett föremål som jag kastar ut i högt gräs. Och så bara för att få den att det är näsan, det är inte benen som ska jobba utan det är näsan. Få fokus. Border collie älskar ju springa, och många gånger tar ju farten över huvudet, det är ju bara så. Ja. Men nej, jag vill ha fart, men jag vill inte ha racerfart i uppletet. Och jag vill ha fokus helt enkelt och att det ska vara väldigt roligt. Sen kör jag ju väldigt mycket utan rutan, att bara lära att komma in. För när man berömmer sin hund, och det vill man ju göra när den har gjort något bra, då kan du lätt få tugg. Jag är jätteduktig. Mm. Och då har jag istället, när hunden kommer mot mig, så kanske jag tar upp en boll och håller här. Fokusera på den när du kommer. Då håller den ju munnen stängd. Att fya en hund som är tuggvänlig, det är ju
dödssynd att fia. Upp, still upp, kom hit, upp, bom. Ligg. Ligg. Men, ligg, stanna. Men... Du kör mycket fokus på föremålet, på leksaks för att han eller hon ska vara stilla. Ja, men jag tänker, det här med raka skick, kör du korridorer? Får jag lägga in där? För du sa att man får inte fia en hund som har tugg. Det tyckte jag var spännande. Ja. Mm. Det får du aldrig fia i samband med den här träningen. Det är ju avmotiverande, känner jag. Mm. Hunden har ju ändå gjort det han vill. Mm. Han vet inte om att han tuggar många gånger. Nej. Det ska vara glädje, motivation. Mm. Det där får man ju ta vid sidan om. Mm. Allt sånt här. Du frågade om korridorer. Korridorer, ja. Mm. Det gör jag också. Ovallad ofta. Jag kanske sätter hunden då. Mm. Går ut och lägger några föremål. Men väldigt ofta har jag hunden med mig. Just det. Så att den har minnesbild av att den ligger där. Ja, och så kanske jag droppar så inte hunden ser. Just det. Jag lägger alltid ut så mycket föremål så hunden ska ha möjlighet att verkligen få napp. Mm. Mer då. Raka skick. Jag anser att upplevet är ett fritt sökt jobb. De ska jobba i vind. Där ska vi inte gå in och styra och peta för mycket, tycker inte jag. Men jag kan skicka min hund rakt ut i ett hörn. Kan skicka honom rakt ut mot rutan. Där är jag också in på sidan. Du väljer lite utifrån situation, kan man säga. Ja. Blåser det väldigt mycket i en ruta, då får hunden jobba helt själv. Mm. Och jag brukar ofta när jag inte själv ser på, ofta är det ju snitslar, ser jag inte var det blåser, börjar nästan alltid på mitten. Då ser ju jag varifrån får min hund vittring. Ja, då kan jag själv flytta mig lagom mycket i rutan. Om den står så, men det kanske inte är bra. Välkommen till Dig Into Dogs, Lena. Tack så jättemycket. Vad roligt att se er. Ja, roligt att se dig. Du, vi sitter här i fårstallet. Det är inte där du bor, utan du har dina får en bit bort mellan Motala och Skänninge. Ja. Berätta lite, hur många får har du och vad det är för får? Mm. Idag har jag 12 får. Det är en får som jag har för att valla och träna mina hundar. Och mina valpköpare får komma och träna sina hundar. Och tidigare hade jag ju flera får när jag bodde närmare. Jag har ju flyttat sedan 2 år tillbaka. Så bor jag en bra bit härifrån. Jag bor uppe i Medelvi. Men jag har ju fördelen att ha goda vänner som hjälper mig att titta till fåren. Och här där jag har dem så är hon väldigt gullig. Håller ett öga varje dag. Så att det fungerar väldigt bra. Du har haft dem här länge, va? För jag kommer ihåg att jag gick vallkurs för dig med min förra border collie Mick. Ja. Och det är många år sedan. Det är många år sedan. Mm. Från början så var vi 2 stycken, det var goda vänner till mig, som startade upp det här med får. Fick låna den här hagen och ladan och stallet. Och då hade vi rätt mycket får och vi tog lamm. Och det var en jätterolig period faktiskt. Vid ett tillfälle hade vi 5 lingar, en tacka som fick jag. Men det gick bra. Överlevde alla? Jajamän, och vi hjälptes åt att stödmata. Ja. Sen från 2009 så har jag varit här själv. Har man både collies så är det ju en fördel om man har egna får och kan valla. Jag tycker det är jätteroligt. Mm. Jag är ingen proffs på något vis, men jag har tävlat några gånger och jag har väl kört ungefär 15-16 hundar godkända på VP. Hur ofta vallar du med dina egna hundar? Jag försöker att valla, kanske inte exakt varje dag längre, men 4-5 gånger i veckan försöker jag. Ja, men du, berätta lite om dig själv och din bakgrund inom hundvärlden. Du håller ju på med betydligt fler saker än vallning. Ja, det gör jag. Har hela mitt liv varit väldigt intresserad av hundar, av djur överhuvudtaget. Jag var 7 år när mina föräldrar inte stod ut längre att jag lånade hem kvarteret. Vadstena är ju min hemstad. Jag lånade hem alla hundar och gick ut och gick med från tax till Sankt Bernhard, kom hemdragande med. Så då fick jag en boxertik när jag fyllde 7 år. Jag fick den på sommaren. Och den fick jag ta ansvar för själv. Och jag kan berätta en liten episod. Så skulle ju jag då, Kickan hette hon, en tigrerad tik.
Då skulle jag gå en dressyrkurs som anordnades i Vadstena. Det fanns ingen brukshundsklubb i Vadstena. Men det hette ju dressyr på den tiden. Ja, dressyr. Mm. Och det var en polisman, jag ska inte säga namnet, som höll i den här kursen. Och där åkte pappa och jag ner med Kickan på söndagen och jag blev inskriven och där skulle jag gå 7 år. Tänk på det, 7 år. Så nästa söndag cyklade jag glatt med min lilla hund ner där och det var massor med folk och så vidare. Och sen skulle den här gubben visa mig hur man ryckte i sin hund. Mm. Tog kopplet, ryckte till, Kickan flög upp i luften, ramlade ner på rygg. Och jag blev fullständigt galen så liten jag var. For fram, fick tag i kopplet, tittade honom i ögonen och skrek gubbjävel. Och sen stack jag därifrån. Ja. Så underbart. Ja, underbart. Jag gick aldrig någon dressyrkurs där med. Min pappa blev galen och skulle få mig att be om ursäkt. Och det gjorde jag inte. Så började väl hundbanan. Kickan lärde jag väl allt mellan himmel och jord. Mm. Sen har det passerat. Mycket vatten under broarna som man säger. Mm. Jag hade väl en schäfertik som jag körde väldigt mycket lydnad, förstår du hur? Mm. Mm. Och då hade de ju lydnadsprov även på utställningar. Och det var, det har de väl än idag. Men då fanns bara klass 1 och klass 2. Och då var det på Kungsvalla ett år. Och Helly hette hon, Alex Helly. Hon fick maxbetyg. Och det var första gången det hände i Sverige. Och då ropade domaren ut det i högtalaren. Och det tyckte jag var så retligt. Oj, ja. Var du inte stolt? Nej, jag tyckte gud vad retligt. Jag var lite blyg på den tiden. Kan man inte skylla mig för idag kanske. Det har gått över. Sen har jag haft chefer. Och jag älskar rasen. Men jag hade oturen att få hundar med fel hela tiden nästan. Och på det, då var det lite svårt. Collie och border collie, jag har alltid vurmat för det. Det var svårt att få köpa en border collie på 90-talet om man inte hade djur. Mm. Men 92 så kom hon in i mitt liv. Greppatorp Chess, som är grundstenen för min uppfödning. Vi ska säga att din kennel heter Tornedos. Ja, det stämmer. Mm. Och den tiken var ju väldigt, väldigt stabil. Det var den här gamla tiders lite kroppsvallare. Men det var inte mycket som rubbade henne. Och hennes första kull föddes 96. Och där fick jag då min fantastiska Fly. Dubbel guldmedaljör i spår. Körde sök med henne. Hon var uppflyttad till elit. Hon var lydnadskampion. Och givetvis godkänd vallhund. Och så på den vägen är det. Mm. Inte mycket jag kan jämföra med border collie, känner jag. Sen tycker jag om alla raser. Mm. Men jag skulle inte vilja leva utan en border collie idag. Nej. Vad har du för hundar idag? Idag har jag har Vic som är 12 år när snart. Han är också godkänd vallhund. Han är elitspår. Och han är första pris i elitlydnad. Däremot så fick jag operera honom tidigt för OCD. Han har artros. Han är lite skröpplig, men han hänger med. Mm. Och så har jag en taxfarbror som också blir 12 år. Han är viltspårschampion. Det är en jättegod tax som jag kan ha lös i skog och mark. Han sticker aldrig, han är alltid med. Sen har jag min tävlingshund Bobby. Och sen har jag en liten Bordernäs Play It Again Sam som är en son till Bobby. Och Bobby är din egen uppfödning. Ja. Har du någon koll på hur många kullar du har haft? Både koll i kullar genom åren? Herregud, Irene. Ja, vi har gått alfabetet. Mm. Har vi väl... Ja, det har jag hoppat över, men då har jag däremot tagit en M-kull. Jag måste alltså gå in och det här får du klippa bort. För det är förskräckligt. Jag skulle titta på det. Jag tänkte jag hemma om jag glömde det. Men det är ju rätt mycket hundar. Mm. Nu är jag ju ingen stor uppfödare alls. Kanske en kull per år eller ibland två. Mm. Sen har jag ju haft fördelen med att ha väldigt härliga valpköpare. Jag har haft turen, för det måste man ju ha också. Alltså för mig är det jätteviktigt. Det är inte bara att släppa iväg valpar.
Jag vill ha kontakten. Det är mina valpar hela livet. Och det känns så himla skönt. Mm. Att ha sådana som har varit med som 96. Och de har fortfarande av sig. Har nya hundar från mig. Och man har... Jag säger att jag har åkt på en i 2 gånger kanske. Mm. Under alla år. Man kan ju inte trivas med andra. Nej, så är det ju. Så att det måste ju vara underbart att ha den kontakten. Ja. För jag förstår att det inte är plätt lätt att bara släppa iväg sina valpar. Det är det inte. Men du har ju väldigt, som du sa, väldigt många framgångsrika valpköpare. Ja. Och vilket givetvis beror på bra tränade hundar. Men också på bra hundar. Ja, visst. Det måste ju vara hundar som fungerar. Att tävla med och som är formbara och vill jobba givetvis. Vad tycker du kännetecknar en bra sporthund, brukshund? En hund med bra nerver. En hund som väldigt vill vara till lags. Vill samarbeta till varje pris. Den ska vara social. Och den ska vara miljöstark. För att får man en hund, och det händer ju. Jag har ju inte bara hundar som är kanonbra givetvis. Mm. Då får man ju jobba med den biten väldigt mycket från valp många gånger. Det kan bli jättejobbigt om man har en hund som är väldigt rädd och försiktig. Sen är det ju mycket som spelar in med vad som händer under valpens uppväxt. Border collie är ju intelligent. Den glömmer ju inte saker. Den kan ju vara väldigt svår att övertyga om det var någonting som var farligt. Mm. Och sen säger jag prioriterar inte att de tävlar med sina hundar. För mig är det viktigast att den där valpen som åker ifrån mig får ett kärleksfullt hem där den är fullvärdig familjemedlem. Mm. Det tycker jag är viktigast. Mm. Och det jag tycker också, och det säger jag alltid, att hör av er. Inte bara när det går bra, utan det viktigaste är väl att höra av sig om det dyker upp problem. Då är det bara att höra av sig, om det så är mitt i natten. Mm. Jag känner som uppfödare att vi måste ställa upp för våra valpköpare. Mm. Ja, och det är klart det är guldvärt som valpköpare också att ha den kontakten med sin uppfödare. Ja. Det förstår jag. Men du, som sagt, både Colin i ditt fall, de används både som vallhund och brukshund. Ja. Vilka egenskaper vill du ha hos vallhunden? Tycker du att det går att kombinera en bra vallhund med brukshundens och sporthundens egenskaper? Eller kan det bli det konflikt ibland? Visst kan det bli konflikt, givetvis. Vissa egenskaper hos en extrem vallhund. Nu ska vi komma ihåg, border collien är ju världens förnämsta vallhund. Därtill väldigt, väldigt intelligent. Och många hundar idag, de har ju väldigt mycket aj. Aj är ju när de fixerar får. De kan vara väldigt svåra att få att flytta sig då. Så får de hålla på att aja för länge. Så har man otur och får en sån border collie i lydnaden eller... Ja, lydnaden på brukset var sån. Så kan den ju fixera apporter. Den kan bli seg i sina sättanden för den ajar. Om tar bara hopp sitt så kan den ju bli görsig på andra sidan. Där kommer skötskan in. Så att där har man ju lite extra att jobba med. Och alla border collie är inte snabba. Men det tror ju ofta folk att köper man en border collie då har man farten på köpet. Ja. Men så är det ju faktiskt inte. Så är det inte. Utan det är ju extremt, måste jag säga, att behöva jobba med fart på en border collie. Det är ju svårt. Mm. Men då tror jag det är kanske hundar som... Ja, kanske att de är lite... De kan vara lite osäkra i situationen. Är de på får så kanske man inte märker det. För det tar vallinstinkten så mycket över. Mm. Det kan ju nästan slå ner en bomb när de vallar. Så hör de ju inte det. Nej. Men nu säljer ju jag väldigt mycket valpar till bruksfolk. Så att jag försöker att inte få in den extrema vallningen i mina linjer just nu. Det behöver man ju inte ha om man inte ska bara valla. Men jag prioriterar väldigt mycket och blir väldigt glad när de vallar med sina hundar. Såklart. Så kräver jag inte att de ska valla, bara att de arbetar med sina hundar. Mm. Men hur tänker du när du väljer föräldrar till dina valpar? Alltså jag tänker just kombinationer. Mm. Mm. Söker du föräldrar som har liknande egenskaper eller ska de komplettera varann? Eller hur tänker du som uppfödare?
Ja, man, för det första så, det jag prioriterar främst så är det väl att jag hoppas att få så friska individer som möjligt givetvis. Och jag tror att som uppfödare så måste man vara ärlig och ödmjuk inför det här. Och tyvärr så är det ju många som aldrig vill tala om att det är något fel på deras hundar. Och då får vi ju heller aldrig bort vissa skavanker. Nej, just det. Sen har vi väl lite svårt idag kanske med att vi får in så mycket hundar ifrån utlandet. Som är väldigt svåra många att följa upp. Vi vet bara att det här är kanonlinjer, men vad säger det att det passar med våra linjer? Jag försöker att få stabila hundar. Friska linjer så långt man kan se. Och ibland så kanske jag behöver förstärka en egenskap i vallningen. En del hundar är ju riktiga hämtarhundar. Andra har kanske ett dåligt driv när de ska fösa. De behöver ju vara väldigt självständiga när de jobbar i vallningen. De ska kunna jobba på långa, långa håll. Men ändå ha kontakt med sin förare. Mm. Det är inte lätt. Nej. Men man gör ju alltid det. Jag brukar alltid tänka så här. Om jag nu ska ta en kull på den här tiken, vill jag ha en valp i den här kombinationen? Då tror jag att jag har kommit en bit på väg. Just det. Om du kan tänka dig en själv. Ja. Mm. Mm. Men du, om vi hoppar över till träning igen. Och lite mer brukssporthund. Hur tänker du när du börjar träna den unga hunden? Vad fokuserar du på? Både i lydnaden och i skogsspecialarbetet? Ja, ja. Vi kan väl börja kanske lite bara med, även om jag kör sök så börjar jag ju alltid med spår. Därför att jag vill ha hunden att gå med låg näsa och följa spåret. Helst då att den ska vara så mycket som möjligt i spårkärnan. Border collien har ju ofta brott. Men jag låter alltid mina valpar själva spontant få ta upp ett spår. Och jag bara följer med och säger ingenting. Och så finns det alltid något på slutet som är väldigt aktuellt, roligt, godis i synnerhet om man har ett matvrak. Mm. Jag lägger sällan mat i spåret. Det var lite halm. Det är sånt man får ta när man sitter i två stall. Ja. Och nu tappar jag bort mig, va? Nej, jag lägger aldrig godis nästan. Jag brukar kan lägga du lägger inte godis i spåret? Nej, kanske lägger en godis i början. Mm. Och varför inte? Jag vill inte ha en hund som går och letar hela tiden. Jag lägger sällan pinnar i spåret första tiden. Jag lägger bara ett slut. Jag vill att hunden ska vara riktigt inne i spåret. Så provar jag med någon pinne då och då sen. Och det brukar alltid funka. Jag har haft himla bra spårhundar. Mm. Sen kan man ju inte säga så här. Jag gör så här. För det gör jag ju inte med alla. Nej. Utan man får ju titta till individen. En del border collie måste jag nog säga passar bättre till sök. De är ju snabba. De har spring i benen. Och är de då riktigt sociala så älskar de ju givetvis att hitta folk. Men ja, jag låter också mina valpar vara valpar. Förstår du? Mm. Länge. Mm. Leka. De viktigaste är inkallning. Kom när jag ropar. Och sen roliga saker, leker mycket med mina hundar. Tar de alltid en och leker och vi gör olika saker. För även om det är samma ras så är de ju olika individer. Det finns väl inget som är så roligt om man ser att poletten ramlar ner och sen den lilla valpen. Mm. Det är ljuvligt. Mm. Så jag lägger mycket fokus på det. På lydnaden så försöker jag ju. Jag är ingen sån här människa som du, Len, som har en ängels tålamod. Jag är det sån vet här jag människa. Inte om jag har, Lena. Alltså, jag har ju brått. Ja, det passar med mig med både, Karl. Ja, det ska hända saker fort. Men visst, okej. Okay. Ibland är jag väl väldigt noga. Jag har ju dåligt tålamod, men det har jag inte med inlärning. Så har jag nog inte så dåligt tålamod ändå. Men jag fokuserar ju mycket på kontakten, glädjen. Jag skiter i ett snett sättande, bara jag har en hund som tycker det här är görkul, matte. Idag har jag ingen morot heller. Idag är jag gammal och gaggig, ont i fötter och ben. Så idag blir det
Det här är ju glädje för mig också. När du säger att du inte har någon morot, då tänker du tävlingsmål då? Ja, eller vad? Ja. Idag tävlar jag ju inte för att uppnå jättehöga poäng. Att komma till SM, det gör mig faktiskt detsamma. Vi får väl se hur det blir med den saken skulle jag vilja säga, men okej. Okay. Mm. Ja. Utan jag tycker det är roligt att gå ut och tävla och se, ja, det här gick inte så bra, utan det här får vi jobba på lite. Då får vi, det är ju hela tiden att få se, var står vi? Mm. Och jag älskar att jobba ihop med min hund. Jag skulle aldrig gå ut på en plan där hunden inte vill vara med till 100%. Mm. Men du är ju även domare i både Lydnad och Bruks. Ja. Kan du som domare se något generellt sådär som du tycker att vi tävlingsekipage skulle kunna bli bättre på? Ja, nu dömer jag ju de höga klasserna också. Så att jag ser ju, det är ju dagens förare är ju väldigt proffsiga måste jag säga. De har ju lagt ner hela sin själ och de har ju målbilder och sköter sig fint, trevliga med sina hundar. Jag vill inte säga att man skulle kunna göra dem bättre. Det finns väl alltid en liten klick som beter sig. Så där humöret och när man blir ledsen, missnöjd. Men det är väldigt få idag. Mm. Jag tycker man ser samspelet. Du tycker att det har blivit mycket stor skillnad? Bättre. Ja, det tycker jag. Och de unga tjejer och killar som kommer ut idag, de är jädrar i mig så duktiga. Mm. Mm. Så att det är riktigt, det är en fröjd tycker jag. Vad roligt. Ja. Vad kul. Du, jag tänkte att vi skulle fokusera lite på uppletande idag. Mm. För det är ju en av specialgrenarna i Brukset. Ja. Och det är ju en del som kommer först i högre klass i Brukset. Ja. Men som det är en stor fördel att börja träna tidigt om man nu vill satsa på det här. Mm. Hur börjar du att träna uppletande? Vänta lite. Innan vi lyssnar på svaret till den frågan så går vi ut och låter Lena visa dagens träningstips. Minnesträning. Vi spolar tillbaka. Nu ska vi se här. Vi ska ha en tavla med oss. Oj. Är det uppletande? Först får man valla och sen så får man köra upplet. Det kan inte bli bättre än söndag. Det kan inte bli bättre. Och ibland har lite större saker. Lite tuggvänliga. Du kanske inte vill att jag tar det. Jo, det är klart. Vem som helst får ta. Och lite puck. Ja. Kan ha en liten sån. En sån. Har du fem där? 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Då kan vi köra på 5. Ja. Lite mindre. Ja. Kanske inte helt lätta, men det gäller att använda sin nos då. Du är ju en erfaren brukshund, Bobby. Det här är våra träningsskinn. Idag så gör jag så att jag tar med mig hunden ut när jag lägger föremålen. Lite minnesövning också kan behövas ibland. Jag har tagit med 5 föremål i lite olika storlekar och lite tuggvänliga saker och så. Så jag kommer bara att gå kanten på rutan idag och gå in på vissa ställen och slänga in föremål.
köra så här. Lagt ett litet föremål på en sten. Jag har lärt honom att leta nära. Vi ska testa om det funkar. Du har lärt in ett speciellt kommando för att leta nära. Ja. Och då har jag ju gjort, han har ju sett då att jag har lagt nära. Ja, just det. Och för ibland så, det beror lite på hur vinden ligger. Mm. Det kan, om det blåser rakt ut, det är inte säkert att de får den om de går lite på sidan. Så att, och det vet han. Ja. Är det ofta du gör så att du tar med hunden och ger honom minnesbilder? Nej. Det händer då och då. Ja. Jag gjorde det nu lite för det skulle misslyckas. Nackdelen med minnesbild på en sån här hund som springer så fort, jag kanske får lite för mycket far. Mm. Med ålderns rätt, han blir 6 år, så har han ju faktiskt börjat att gå ner i tempo i upplevelse. Det går inte så det jordbrinner längre utan är mera fokuserad. Mm. Han är ju inte en hund heller som bara rusar till, han går i samma fart alltid. Mm. Det är likadant på söket, han går samma fart 300 meter. Mm. Så att det här kanske inte är bra för racerhundar. Nej, men jag tänker unga hundar i början. När man börjar träna in det här så är det väl jättebra att jobba på det då här då har sättet. De ju det här. Ja, det är där, jag ska ha den här. Exakt. Jag tycker det är väldigt bra, en väldigt bra motivation. Mm. Och sen har jag ju det här vid sidan om, jag lär alltid in att gå rakt. Och det har man ju glädje av. Mm. Precis. Och sen kommer han in, lämnar av. Han går in på vänstersidan, lämnar av. Ger du ett kommando att han ska gå ut igen eller går han per automatik när han har lämnat av? Jag försöker att han ska vänta, vänta här. Vänta lite, så att jag verkligen, just det. Och nu får de ju, förut så stötte han sig med varje föremål. Mm. Nu kan vi ju ta, det är ju bara det sista. Just det, precis. Så att, idag fick jag inte en enda liten tuggning fast jag berömde så. Nej. Så att det verkar bra. Men är det stora goda föremål, då kan Lottas det bli tungt. Lottas mikrofon där till exempel som är väldigt intressant. Ja, då kan det bli lite tungt. Då kan det bli lite tungt, ja. Men det här är alltså, när jag är så går, jag gör ju så. Nu har jag 4 hundar och jag delar faktiskt upp dem ofta. Ligg ner här. Ska jag ta med någon? Ja. Då har jag alltid grejer i fickan när jag går med Bobby. Hitta, för det viktiga är att hitta nya marker, annorlunda marker, öppna gärden, igenvuxna skogar, gå över stigar, hoppa över diken. Mm. Sånt som kan göra att hunden tar det som ett naturligt hinder. Stopp, vill inte fortsätta. Nej. Och då droppar du föremål liksom på, ut med din promenad. Ja. Sen tror jag också, undrar vad jag tänkte säga. Jo, när jag börjar så man vill ju gärna lära hundar att gå ut. Mm. Så man börjar ju med att lägga på en linje så långt ut som möjligt i början. Det. Precis. Så man börjar inte med att lära dem att jobba nära. Nej, nej. Det gör du sen när hunden är färdig. Går det bra för dig, Lotta? Vilken lycka, sa han. Vilken lycka. Vilka fina grejer du hittade. Ja. Tillbaka i fårstallet igen. Helene, ställ frågan en gång till. Du,
Jag tänkte att vi skulle fokusera lite på uppletande idag. Mm. För det är ju en av specialgrenarna i brukset. Ja. Och det är ju en del som kommer först i högre klass i brukset. Ja. Men som det är en stor fördel att börja träna tidigt om man nu vill satsa på det här. Mm. Hur börjar du att träna uppletande? Ja, för mig är uppletande en väldigt trevlig form av att låta sin hund jobba med huvud och näsa. Även om man inte tänker tävla bruks. Och jag börjar med mina valpar tidigt att... Först och främst måste vi titta på det. Det måste vara förmånsintresse. Och hur gör du om du märker att min hund har ganska dåligt förmånsintresse? Mm. Då får jag ju jobba som bara den. Och det går med vilken hund som helst. Det tar tid. Men med lek och bus. Och sen lite konkurrens. Har man en hund till kan man få väldigt mycket hjälp av konkurrensen. Haha, den tog den. Den måste jag ha. Mm. Ja, och så småningom ska den ju helst då komma till mig. Och då har vi ju kampen. Många gånger som är väldigt, väldigt bra. Att hundar älskar att kampa. Kamp finns mycket i border collie. Sen kan man ju även belöna med godis. Men har vi godisbelöning så har vi ju lätt att hunden kanske släpper föremålet en bit ifrån. Så det är bättre att få kampen och så småningom lära. Kampar du med föremålen ja, då? Ja. Mm. Jag byter inte där. Nej, jag, nej. Det är sällan jag byter. Utan jag bara liksom kampar och så tar bort den lugnt och sen gör vi om det. Mm. Det här är sånt som jag jobbar med inne. Inte massa störningar runt omkring. Sen tar jag ut det lite grann och har då en favoritleksak. Och ibland håller jag hunden i halsbandet och kastar bara ut den där grejen en liten bit i riktigt högt gräs. Vänder hunden lite och så släpper jag den. Så att den ska lära sig att koppla på näsan. Det är det viktiga. Sen går det här vidare och vidare. Hellre tar jag med mig hunden ut och kanske släpper ett föremål på vägen tillbaka. Kanske jag droppar något som inte hunden ser. Och istället för att hålla i den och kasta ut grejer, för då får du ju farten som man kanske för mycket fart. Mm, jakt. Ja, det ligger ju betyget så småningom mellan en för snabb hund. Kan ju vara mellan 0 och 10. Mm. Därför att det misslyckas för det går för fort. Men uppletet, det är perfekt att ha lite grejer i fickan när man är ute och går. Hittar man ett bra ställe här kan man göra ett litet upplet. Mm. Väldigt bra jobb för hunden. Mm. Vilka fällor tycker du att man ska undvika när det gäller inlärning av uppletande föremål? Kanske att man inte ska få in för mycket i snabbhet. Inte för mycket ben. Nej, inte för mycket ben. Då tappar de ju hjärnan. Jag har ju sett många exempel på hundar som drar hela rutan först i vansinnigt tempo innan näsan kopplas på. Hundar som gärna vill nosa där alla andra hundar har varit. Och det är också jätteviktigt att man tänker på att det har varit andra hundar när man har blivit kommit lite längre. Dofter så att inte hunden blir helt utslagen. Nej. Jag vet att jag kan gå på ställen, jag kan lägga ett upplet på en appellplan där det har varit folk och tränat massor med jättesmå föremål bara för att de ska vänja sig vid dofter. Just det här att väcka ett föremålsintresse tänkte jag på också, och det var ju väldigt länge som jag vet att vi jobbade med en hund som inte ville alls vara, det var bara skit, den hade mycket jakt. Då hade vi ett väldigt, väldigt långt snöre. Och så band vi en grej i den och sen runt ett träd. Så att när hunden var på väg ut så for den där iväg. Och då var det ju jätteintressant med det där föremålet. Och så efter 4-5 gånger så var den faktiskt på alerten så fort den fick kommandot. Man får vara lite kreativ. Man får vara kreativ. Mm. Och hundar är ju olika. Mm. Som domare, vad tittar man på specifikt i uppletandet då? Det finns ju vissa fasta betyg i uppletet och som man drar ner för. Och tuggande, bita sönder föremål är ju inte så kul. Nej. Sen ska den ju lyssna. Det är ju ett fritt sök kan man säga. Men jag har ju rätt att dirigera min hund hur jag vill. Men om jag nu ska dirigera min hund så ska jag vara säker på att den lyder. Mina dirigeringar. För att annars kan du få neddrag. Tillräckligt många fel så blir du olydnad. Mm. Du menar om du riktar hundar och de går åt ett annat håll? Det är ganska pinsamt att stå så här. Ut. Tju! Mm. Det är inte så kul. Nej.
Så att man tittar på det. Där tittar man ju på hundens, jag gör det. Jag vill se hur hunden jobbar. Att den är fokuserad på sin uppgift. Att den söker av rutan ordentligt där den blir hänvisad åt av sin förare. Och att den tar föremålet när det hittar det första gången. En del hundar kan ju rata föremål också. Det är inte heller bra. Eller byta föremål. Ja, byta föremål. Men jag kan inte tycka... Visst, det är klart att du får neddrag om du byter föremål. Men min fly vid ett par tillfällen står på ingång fick hon ett föremål till. Hon kommer båda. Ja. Mm. Och det kan man ju inte dra för. Nej, hunden gör ju bara... Man borde inte kunna göra det, tycker man. Men... Sen är det också viktigt att när man tränar upprätt att man har mycket olika saker. Hårda, mjuka och så vidare. Mm. Små, stora. Mm. Har du många föremål i början när du börjar träna så att hunden liksom får jackpot? Mm. Mm. Jag slänger ut massor med föremål första gången och så bryter jag ju. Mm. Men det är ju för att den inte ska behöva springa tomma så länge. Sen kunde jag också, jag kan göra den idag fast det var väldigt länge sedan jag gjorde det. För när jag säger... leta till min hund, då ska den springa där ute. Om den ska springa en kvart ska den ju veta att det finns något eftersom hon säger. Så jag kan ha vallat en ruta ibland och sen får hunden springa tomt för att få sin uthållighet. Det gäller ju att få uthållighet med nosarbete också. Samma sak på spåret, så måste den kunna aktivera ordentligt. De blir väldigt trötta av att aktivera nosen. Mm, mm. Och sen slänger jag ut det när inte hunden ser det så den får en jackpot. Just det. Det är elakt, men så kan jag göra det bra. Besöket i Lenas fårhage börjar gå mot sitt slut. Vi avrundar intervjun med det näst viktigaste inom hundträning, nämligen fika. Nej, den lille taxen. Nej. Det här är Tiger. Och det är Tarsen. Och sen har jag Smiley och Swish på ett par andra. Ja. Och det här är Susanne Högdal. Ja. Uppifrån. Ja, precis. Som gör de här. De är superfina, hon tycker jag. Och hon är fantastisk. Ja. Vill Tiger ha fika nu då? Tiger vill ha fika nu. Tack snälla för att du ville vara med i Big Into Dogs. Tack själva, det har varit jättetrevligt. Vad kul. Vi ses. Vi ses. Ha det gott. Hej.